nu var hemma någonting. Oj! Ja, där. Just. Bra. Och så minskar du bara pyttelite. Gör du små växlingar. Du trycker fram några steg och sen tillbaks. Så. Bra. Ja, det räcker. Bra. Just precis. Och sen så småningom så sakta då. Titta lite grann. Ja, men det är bättre. Ja, precis. Rid så. Rid framåt. Liksom in i avsaktning. Sväng lite grann. Trava på. Precis. Att du känner där när du ska sakta av. Att rida framåt till tygen. Så försiktigt liksom sakta av. Men rid du lätt, rid det. Sätt inte ner då. Ja, du känner där när du blir seg i handen så får du driva på honom. Du känner att han börjar suga i där. Ja, lite som en hoppryckare där. Lätta lite på rumpan. Ja, precis. Så. Ja. Här är det. Gå ett varv på volten. Ja, det räcker. Kom igen. Arbeta där, ja. Ja. Så han börjar liksom vilja galoppera upp här. Kom igen. Bra. Och så öka. Där upp. Bra. Och så bryter han. Ja, precis. Var kvar i den och det får du använda in i skänken. Du ska rida honom. Du känner när du tar i tygen så blir så här. Det är mycket vänsterskänk. Ja, just det. Fan, ge efter i sidorna. Ja. Jag tycker om den här, alltså han är så här samarbetsvillig ändå liksom. Han är inte så här dum. Ja, där skittar han på bra. Byter du varv sen då? Får du trycka in den? Ja, liksom precis. Det är det som är så jobbigt, för det känns som att han bara faller, du vet. Ställ honom lite vänster lite grann du kan göra, så led med högertygen. Ja. Och liksom håller in han där så att han inte viker sig. Jag håller i höger när jag leder istället. Ja, precis. Och så trycker in vänstersidan där. Och nästan ibland att du ställer vänster. Liksom med skänken där. Så liksom